upptaget den 15 januari 1951 som en intervju med pensionären Gustav Dahl, född den 6 september 1857 och alltså 94 år i år. Herr Dahl började arbeta vid Surahammars bruk 1867, alltså vid 10 års ålder, och slutade sitt arbete 1931 efter 64 års tjänst. Vi ska nu höra herr Dahl berätta lite hur det såg ut i Surahammar i gamla dagar. Nå, herr Dahl, hur såg det ut när herr Dahl började? Ja, då har vi bara det där lilla valsverket, Stångersverket, ja. Och så plåtverk och på lugnarna. Det var allt vad som var på den tiden, då i verkena. Och så var det en härd, men i den härden där tog de och smälte skro i på den tiden, på plåtskro som blev klippt utav plåtarna det tillverkade och så utav, ja, det som var tillverkade valsa och så utav Stånges arbete då, det valsa stången, det lades ihop riktiga smälter som de smidde ut sedan till valjehanda järn, utav skarvjärn de kallade på den tiden då. Det var alltså tillverkningen, det var något annat än det. Och så det där pudelverket och så verket. Och så var det hammarsmedel, det kom till sedan när de började på med järnvägsjorden. Och det var 1860. Hur stor var förtjänsten då? Stora förtjänster? Ja, hur mycket förtjänade? Det törs jag inte ta om en gång. När jag började arbeta fick 3 öre timmen. Ja, det började jag göra. Ja, det fick jag. Ja. Men sen hittade jag upp mig lite så jag, när jag var luggpojke då. Men sen mot jag lite varken så jag kom stav i hjälppojke. Ja, då fick jag 5 öre timmen. Ja. Och det gick undan för undan vart att man växte till. Och då var så varken så jag kunde sköta den där platsen som hjälppojke. Sen blev jag transporterad till vedhuggare. Det fanns inga spännmaskiner på den tiden inte, utan det visade det här vad en vedhuggare vill säga. Ja. Jaha. Ja, då klövade tonen på mig med det, men det var... Det. Men allting var väl billigare att köpa då än vad det är nu? Det var, ja, det var ju inte liknelse på något vis. Som mjölk och smör, vi fick ut 5 öre kanna mjölk på den till 6. Och smörmörka på 50 öre, 60. Det är skillnad på priser. Ja, det är skillnad på priser, det blir det. Men om ni här idag ser på själva samhället, hur såg det ut ungefär? Så gott. Ja, jag vet inte hur jag ska berätta Finnsjön den saken. För det var som en ordentlig stor bomby, om man skulle säga så. Ja, Skogslund fanns ju inte då. Fanns inte något. Det var slut här vid torget då. Det gamla torget vi kallar. Och Revåsen fanns ju heller inte. Va? Revåsen fanns väl heller inte? Nej, fanns ingenting. Det var sista byggningen, den första nu från torget. Den är påbyggd 1861. Jaså. Ja. Och så den andra som jag satt i trappen, den är påbyggd 63. Så de var bara enordningsbyggningar båda två på den tiden. Det var bara gasshusbyggningen och så den andra då, som var. Hur många var det som arbetade i verket då? Ja, det var vi då med pojkar och arbetare alla år. Så var vi 137. Hur lång var arbetstiden? När började ni och slutade? Det var till början klockan 6 och hålla i 7:30 på kvällarna. Det var en lång arbetsdag. Ja, det var det. Och de som hade skift, de började klockan 6 på måndagsmorgon och tog det klockan 2. Och så tog det ett skift i sin klockan 2 och tog det 9. Och de som då var hemma på eftermiddagen, de fick gå ut och klockan 9 och det 6 på morgon hela natten. Det var det. Det var bara dubbelpar bara på det viset. Vem var det som var chef är det så det här då? Ja, det var Sitelius det. Gubben Sitelius. Och sen när han blev det, då blev det son. En som hette Gustav.
han var major till sist förstås. Han var kronansk, eller vad, ja, knektar. Och så var det en herrasöding hette Alexandersson. Och dessa båda, de var kusiner. Det var de. Så det kom, de var de disponenter på den tiden. Ända till vi gick hit när Pettersson. Då. Där förrådet nu ligger, det fanns väl inte ingen bebyggelse då på den tiden, utan det var väl bara en... Jo, det är jägaren bor. Var fanns det för någonting där då? Det bodde kassör, en som hette Hallin. Så det huset är så gammalt i alla fall? Va? Så det huset är så gammalt? Ja då, han var för brukets kassör och brukets doktor och tog där. Det där, han som bodde där då. Ja, den. Jo då, det var det. Och han, Kjetillus bodde där innan de flyttade in i storbyggningen. Så hon är väl 100 år hon nu. Jaha. Jag ska inte pilla mycket det. Var det. Och sen det. Så det var som jag sa åt ingenjören nu, det hade ramlats till alltihop det ser. Och så det tegelbruket då, det nu vid kraftstationen, det var det tegelbruk. Och det nere där de har den där planten att kasta boll på, det var ju vattnet där nere. Som vattnet gick, så vattnet som gick till tegelbruket, det gick förbi stuga sig här, det gick en bäck där och ner till tegelbruket. Så det vattnet hade inte något att göra med kanalen, utan det kom in på ränden på stuga där. Och då bodde tegelslagarna i ena änden på stuga här åt vägen. Och landet hem på stuga, det hade en kona. Det hade en lagor. Och det är tre kor i lagor. Så boningshus och lagor, det var i ett stycke? Va? Så att boningshus och lagor, det var i ett sammanhang? Ja, det var en byggning det. Då bodde lagor och tegelslagarna bodde där. Och så på ändan hade nu, när han hade Josef som bor, där hade han till drängstuga åt sina dräng som tegelslagaren hade. Ja. Så det hörde ramlas till det. Jaha. Jag hörde inte hit alls det. Och likadant nu, holmen som jag visade då i sjön vid Forsen, det låg under ramlas alltihop. Jaha. Eller på ramlas mark, om man säger så, att det bara skulle hamras. Det var det. Herr Dahl talar om kanalen. Ja. Var det någon livlig trafik på Strömsholms kanal? Det var livlig trafik på Strömsholms kanal på den tiden. Det var skeppar och båtar om varandra. Det var inte... Ja, vi hade Pius och Norberg och Strömsholms kanal och Nils och Jakob och Fagersta. Ja, jag kommer ihåg alla på en gång. En 10-12 båtar var det som gick. Då, ja, regelbundet med laster och folk, men Strömsholms kanal vi kallar och Norberg, de skulle vara passagerarbåtar. Så det var de som gick med folk och sånt där som var ute på nöje och reste fram och tillbaka. Och skeppare utan länder. Nu var för den, ja, 50-60 tog det gråkasar som gick förbi här. Surahamrarna hade, Ramnesan hade två, Vespo hade två, och Engelsberg hade de tre, och Frag, och Meling. Ja, det var så, ja, det där gråkasar vi kallade skeppar, jakter, de fraktade. Då, jag tog igen och malm och sånt där utförande. De sen tillbaka hade de stenkor på. Och det var då. De här båtarna nu som lastade styckegods, landade de vid själva slussen eller kunde de åka längre upp i verket? Nej, jag jakterna. De gick upp, det är en stenarm som vi kallar. Ja. Som, ja, den är väl ingenjörn sitt som är kvar i strömmen, en liten stenarm. Ja, just det. Ja, mellan strömmen och så förrådet där. Det är en liten stenarm mitt i strömmen. Ja, just det. Den gick upp nästan så långt som nu det är bron här, över där. Och dit upp gick jakterna med tackjärna. Och så inte till
Ja, till land här. Det är nog det här museum är så gott. Så de där jakterna, de var ja. Grundgående så de kunde... Ja. De där jakterna kunde klara sig på grundvatten. Ja, de lassade av hälften vid den där stenarmen då. Så drog de upp jakta sen och sen sköt de av resten till pudlungarna på plan där utanför. Det är nu... ja, som vi säger, det nu, jag gick ju under sin verkstad, ja. Elektriska verkstad, fast den var på gårde sida, men lika jämnt på den sidan var det. Så hela verket på den tiden, det inrymdes i vad vi kallar nu Gropotverket? Va? Det fanns inget mer verk än det som inrymdes i Gropotverket? Ja, Gropotverket och så Stångnäsverket, där de nu har det här museum. Ja. Det var ett... Jag menar att Martängen och det område som nu är bebyggt uppe, det var bara stora åkrar på den tiden. Det var bara jordbruk. Den första Martängen, han stod här över verket, eller i det där mittskeppet som går ner. Alldeles där porten går in nu, ifrån, de kommer från Bergstaden och åker in över verket. Detta höger, det stod att det var den första Martängen som var vid Surahammar. Och det var en som hette Odenstierna som var konstruktör till den. Och så var det, och den som byggde han hette Ur. Han var från Lindesberg tror han var, som byggde Martängen. Han hette Ur och Andersson tror det var, som var den. Ja, det var den första Martängen som kom till Surahammar, byggde Surahammar. Så den har stått här alldeles så gott som vi var på sidan Ogolbo då, eller ja, framför Ogolbo om jag säger så. Där stod den första Martängen som vi var vid Surahammar. Därför säger den inte så länge sedan då de kom in till mig i Ingenjörgärda och de var grev, höll på gräver uppe i verket där nu. Ja. Ja, och det kom på någonting där. Och då kom man hem till mig och jag skulle gå med ner och titta och fundera vad det skulle. Och det var efter det här gamla Pinbo som vi kallade. Det var de mellan med torv och vi och de fraktade på likbanan. Det torv och vi och pinnar och så blandade och elda med det där, i den där generatorn. Då, alldeles som de nu gör på en del ställen, men nu är det inte likadant ställt. Ja, det hissas upp då, ja det var väl en 60 meter kan jag tro vi hade i detta ordet så, men det eldningen var på. Och därifrån gick den där generatorn som gick till Mängen. Och det var det de har kommit på nu. Som gick från Pinbo, som de inte visste vad det var. Men då hörde jag på den som Gädda hade sällskap, han sa vad han sa han hette. Jag tror han sa Walter, ingenjör Walter. Jaha, det är den som ingenjören som efterträdde ingenjör Malmberg. Ja, jag tror han sa han hette Walter vad det var. Ja, det är riktigt. En hygglig kar. Och då så sa han med detsamma, när jag fick si i det så ja, det är ett rör, sa jag, tenor och skarvor sitter den och sa ja, det ser vi nog, sa den där. Jag har aldrig sett karn förut inte. Ja, och det där här stammar ifrån Pinbo, sa jag. Sa han, det är Odenstiernas konstruktion, sa han med detsamma. Han känner igen det. Ja, han hade nog lite klart för sig hur det inte har sett ut, kan jag tro. Det sa han, det där är Odenstiernas konstruktion, sa han. Och det var han som var med då när de byggdes, den där första Martängen. Men den där andra, han var där och byggde han, Andersson och så, vad heter han nu? Vad han sa han hette? Odenkrans? Ja. Var inte Odenkrans? Ja, det var själva konstruktören det. Det som var, men de som byggde, vad heter de nu? Ah, ja, det spelar väl kanske inte så stor roll. Ja, jag sa ju namnet nyss, vet jag. Om vi nu tänker tillbaka på den här kanalen som vi nyss talade om, så var det naturligtvis en väldigt livlig trafik tack vare att det inte fanns någon järnväg. Va? Det var väl en väldigt livlig trafik då när det inte fanns någon järnväg. En järnväg där? Ja. Jag har inte fallit in någon här från 1890 när den här kom igång.
fanns inte, annars var det... Då var det väl ett ganska bråkigt liv här när järnvägen byggdes? Ja, jag kan inte skylla det heller. Det var inte så svåra som de led till. Visst var de, men inte var de onda och sen. De söp och drack och krånglade lite, men inte var de elaka och så. Jag tyckte jag kom mycket lag med generalerna henne, för de hade en barack henne nere på basen. Och jag var i Tockenställ så jag ville gå och titta och inspektera där de gick fram om dagarna. Jag och Sundqvist, vi var mycket i sällskap och gick och tittade på dem. Men aldrig sa de något åt oss, utan tvärtom, de ville vi skulle vara med i högen. Men inte hörde jag dem sa något. Det var det. Då var det nästan lite mer bråkigare när de byggde upp backen här nu, som går in till Öra verket, där nu talar med det Pinbo. Det var en backa upp där förut, lika hög som var ytan på golvet där inne nu. Ja, vi kunde veta att de tog, ja, gå in där. Det var en backa nere, riktigt alldeles som uppe i verket. Så det var en flyttning ända nere. Och det nere, när jag förde såg de hit några tockar här, de var visst ifrån Närke och när Pelle var henne. Och det är det de var svårare än då de. Men de var pitterbrytt för. Då på den tiden när ni har arbetat och så, vad hade ni för förströelser? Vad fanns det för nöjen? Ja, det var inte annat än inte. Det var upp och be disponenten om man fick roa sig in i västnadssalarna, eller i bolagssalen vi kallar, i bolagsbyggningen. Så det är alltså gamla Mojsen? Ja, nej, Mojsen, det var en gumma som hette Eva Ljunggren, en gammal ung karl. Hon skötte Mojsen, så den kunde man få tummen med, då öppnade hon Mojsen, då hade hon rättighet lite. På den tiden. Annars var det när Lars Tillus och Alexandersson var här, då var det inte bra. Då var det bara att vi kunde säga till ett kassör när man träffade honom. Men annars var det de också på fordringar att man skulle gå upp och be om dem. Så det var många gånger jag var upp. De skickade mig i stan, som inte var så blyg om mig. Jag skulle gå upp och tala med och vi skulle få dansa. Säg jag, för som sanningen är, det var nog många gånger jag har tagit en, så jag var lite glad om mig. Och då slog han mig på akta. Nej, Gustafsson, jag tror att du är hemma hem och vilar lite och sparar på dansen. Så det fick jag inte svara om, men han var aldrig elak. Nej, det var en vålig praktikor. Både två, det är Sittiljusson, eller ja, Sittiljus och Alexandersson. Men sen slutade Sittiljussoppan och Alexandersson mot ensam disponent. Men han var ungkor. Sen gifte han sig sen, och då fick han sitt gifte från Bryggholmen. Istället ligger utom Enköping. Hon heter Holmqvist heter hon. Ja, det fick han mynt. Ja. Och sen sålde han den där Ekholmen, eller vad säger jag, det Bryggholmen. Och så köpte han Ekensholm i Sörmland. Det är som jag, den här disponenten. Ja, dit flyttade han sedan han slutade härifrån. Vem var det som kom efter honom sen hit? Sikko Pelle. Ja, då kanske herr Dahl kan berätta lite om major Pettersson. Det talas ju så mycket om honom och... Ja, det var en bra kål, fast det var en svår en. Det var en rättvis kål, och han sätter allt sura hammar på fötter. Det är bra mycket, det jag tror han har efter mitt förmenande. För han var elak, det var han visst, och svår på alla vis. Men jag säger som sanningen är, och det får komma hur långt du vill, det fäste jag mig inte vet. Men se, han tog upp för mycket skräp. Se. Ursäkta inte hur att jag säger, bara tänka. Ja. Ja. De berättade för mycket för honom, för det fanns så kallade spjufror. Det var grovt sagt, men jag säger som jag tänker. Bara inte det skvallra på mig. Nej då. Ja, då så hade han sådana som sprang med sånt där, och det var till och med det en gång jag var uppkallade för en skrivelse kom upp
här på nuvarande, det här sidnosen vi kallar, här så tar här vid järnvägen, det är bondskommare där. Ja, jag vet vad det är. Det har varit Sora sockens kommunal, Spannåsbo, sockta. Där tog vi kyrkan förr i tiden, det var magasinet. Och sen måste flytta hit till Bruk, här, där nu vi har det där garagen. Det var lagen där på den tiden. Det var brukslagen där. Så de då kom och skulle dit till lagen, då fick de lov att köra förbi henne vid Roska villan. Det fanns ingen väg då annat än här förbi Stenhus och över Eklundska gården. I Reklundskolan, ja. Där gick vägen ner till lagen och det där. Och sen var den där biten sen ifrån gatan utför och ner till den här första byggningen i Sjön kommer till när han kommer vid torget, vid parken här nu. Det var det. Sen var det så på gatan. Sen var det åk och regn hela vägen sen, både park och alltihopa. Och då stod det här små stugorna som nu står uppe i Nybygge, det stod på sidan om parken, eller här på ländan, vid trappen där och sötta, som min sköna sitt mig. Där stod det här små stugorna som står uppe i Nybygge nu, de stod där efter gatan de förut. Så det var åker och äng och hela det där då. Och tröskverket det stod här där, när nu lokalen står, där stod tröskverket i bruk. Och sen har vi skillnaden sen på andra sidan källbacken. Det var bara små backar. Ända upp i Pöder som, ja, nu här som blir doktorsbord. Det började i de backarna. Så var det tog det små backar undan för undan till vi kom ända ner på Orberga vägen. Och på den tiden. Men jag växte upp. Det skulle vara roligt att höra, herr Dahl, hur några historier från major Petterssons tid. Han skulle ju bestämma hur de skulle giftas och så vidare. Ja, så då skulle det vara pekovet när de kom förstås. Man skulle ha husrum och till det och begära sig på. Då var han, de rasande förstås. Men jag hade då tummen så jag var aldrig uppe och tala med en. Vi hade en ingenjör här som hette Hammelund. En som var på Halsta Hammar ett tag vid bultfabriken. Och så var han i kallning och var ingenjör och eller disponent. Sen kom man hit tillbaka från kallning och hit till Halsta Hammar och blev som disponent där vid Bulten. Så det var den första ingenjör som fanns vid Sura Hammar som jag har reda på. Förut var det bara att åka till basar och verkmästare. Det var det. Så han hade stor respekt med sig, major Pettersson, när han kom ut på samhället? Han var ut, ja. De skydde på honom. Bara de fick sitt pelle så skydde de honom sitt synd då på honom. Och det var så han röt som ett lejon när man fick sig in och sånt där. Så jag var fast som flera gånger och hopp och fick ovet över med. Ja, då kan vi berätta lite om... Det kan bli så mycket tok och värld. Så det, han var för svår när han började på. Ja, får vi höra? Va? Får vi höra? Det skulle vara intressant att höra. Ja, men jag vill inte uttrycka med det jag varit med på om. Det gör ingenting. Ja, han var så sträng vid ingenjören. Så att jag var uppkallad där en gång och fick för en viss person här. Det kom upp ett plakat på den där samma magasinsvägen jag talar om. Här nere då vid Lagårdsbacken var på den tiden. Det kom ett plakat upp där om min herre och min, ja, en arbetare vid bruk. Det finns nog stamfäder kvar. Och det var inte farligt. Men vid det tid så läste jag den där, för det var en del som var lite och tittade. Men sen nu var det skrivet som det är skrivet och så man vände på den bra så att det var upp och ner sig. Som fick vrida ihop alla möjliga personer till att få ihop det sig. Och jag, då var det en person som vi var och hämtade mjölk den om söndagsmorgon. Då sa han åt mig, ja det var han där nitten, då Gustav Skog, vi far till, ja det är lite släckbar och det här skogarna, den här
ja, vad heter han nu? Han är taxelvist. Han är kvar rätten. En enda som är kvar över det skogsläxen och det. Ja, han sa, hur då har du sittat och stått där på magasinsläggaren, sa han. Nej, det har jag inte gjort. Jag kom, vi ska dit och läsa, sa han. Ja, jag gick, följde med, ja, och läste det. Och jag är dum nog, läste det, så han hörde det. Och då kommer det in efter oss. Där, och han skulle också läsa. Men han behagade i vad det är när han åkte upp till, till Pajo Petersson med. Och sen fick jag skulda för att jag har skrivit. Då var Pajo Petersson. Men han var bra. Bara han fick höra rättvisan. Det var Pelle en bra karl. Ursäkta, säger Pelle. Ja. Det var alltid en som hittade upp Surahammars bruk. Det var det. Så en rättvis karl, det fick jag se att det var på sista ändan. Det var det visst, det går jag inte ifrån i hur väl han var sträng. Så jag fick nog min varma mat av mig. Så mig titulerade en gång för tjuvstryker. Men då sa jag åt honom det att nej, nu går man ju för långt, sa jag. Det uttrycka sådana ord, sa jag. Sträng och elak, så jag var uppe för honom, var fast för flera gånger, men jag var inte rädd för honom. Men han skrek till åt mig att jag skulle stå som en knäkt. Fick inte hålla händerna bak på ryggen eller fick hon något. Han skulle stå som en knäkt för honom. Ja, herr Dahl berättade just förut här om när de byggde Gropetverket, så hade Pettersson tagit hit några som var ganska svåra att hanteras med. När de byggde Gropetverket. Så var det... Ja, då var det byggt. Då, det var en som heter Skröder. De tog ut för det. Och då kom en där Skröder och var jämt fullt. Jämt i hammaren. Här är tre lustiga bröder, sa han. Använd en Pelle och Skröder, sa han. Det var det. Även det orsaker de har gått efter. Men det var utanför verket på borden. Det var det. Nej, då... Jag fick mycket skopens utav major Pettersson, men han var bra ändå, det är säkert. Och det sa han med förresten, åt mig till sist. En riktig karl som stod på Surahammars bästa, det var det. För det var så en gång som de hade, ska jag tala om det med så? Ja då. Så var, det var förr i tiden så hade de såna här 12 dagar här vid bruket. Ja. Ja, och det där var så att det var en polis här som hette Strand. Den kanske började. Ja, ja. Han var sådan så han tog upp pengarna. De fick betala för platsen där de stod. De som hade tagit tält och stod där de stod och handlade. Och han skulle uppbära den där avgiften av dem. Och det där det följde Surahammars arbetarförening eller sjukkassan och sånt där. Det där utgifterna. Då hände det sig inte bättre än det var som det då, för jag hade lite till uträtta med kamerad Bergström angående lite pengar som skulle till Domnare, till Sten som hette Sten som hade pojkar här, och de var döda här, och då anförtrådde de till sjukdomen där och ta reda på dem. Men jag var ju inte varken jurist eller någon skrivkunn och räkenkål, utan jag tog och vände mig till Bergström. Det kom ren och han hjälpte mig med det där skrivningarna. Så jag fick ut pengarna och skickade iväg dem dit upp till Domnarvet. Och det där var en torr dag. Och när jag då kommer upp till henne, då stod jag där, då kommer han ut. Och då fick han se det där pengarna. Och han sa, vad vill jag säga, jag lade pengar. Nej, då fick jag förlåta honom hur det var. Ja, först sa han, då såg han med.
skickade en annan stackaren. Det är farligt att ha, det var farligt att ha, sa han. Ja, jag ska inte mina, så jag ska inte ha dem, så. Och då svarade kameran, nej, så nu ska inte domnar, vet du, sa han. För jag har lovat allt att hjälpa honom, sa han. Så vi ska skicka dem. Ja. Och det är samma kommer Strand in. Och har de där pengarna då som man har fått på torget. Och börja på att ta i fika och lägga upp på pulpeten. Bergström han satt sig där och jag stod sed bredvid Bergström och Pelle han tog henne. Då var vi säger så. Och då kom Strand då ifrån kontor och när Karlsson då Haldin var på den tiden. Det var det gamla, det var inte som ett Haldin som var här. Den kanske Berglund har inte reda på. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, han hette Haldin. Men jag har hört namnet, så jag känner till det. Men det var en som hette Haldin. Det var den första gamla. Sen kom det in efter som hette Haldin. Jaha. Ja, och då kom Strand och var på Taifik och lägg upp det. Det är de pengarna som man har fått. Och då satt Karlsson och räknade det och det. Och sen när han räknade nog, då var det 2 kronor som han skulle gått sia sig där. Och Pelle, vad vill du säga? Jo, herre major, sa Karlsson. Det är för princip att Strand har 2 kronor för sitt besvär, sa han. Oj, helvete, sa han. Tog han till. Rara med dem, sa han. Nej, jag har berättat, jag har inte kokat här. Och den har sånt pågått, sa han. Han var så elak så det kan inte vara runt omkring. För han har gett det där. Och jag kan väl aldrig komma för att han har stann för lite betalt, sa han. Eller brukar betala inte om stann, sa han. För sitt besvär, sa han. Eller hur är det där, sa han? Hur ska jag förstå det, sa han? Har inte stann betalt i en bruk om dagen, sa han, för dagen, sa han. Jo, sa han det. Ja. Och det är för lite, så säg till, sa han. Men han ska inte ha andra svängar än, sa han. Utan ner med, raka med och raka med. Men då fick han höra att det var en rättvis gå. Då sa han, nej du Pelle, du är nog bra säkrare än vad jag tror det var, tänkte jag. Då fick han höra att det var en ordentlig gå och rättvis gå. Förut då kunde man behålla att han höll, men han var bra Pelle bara när han var då med det där. Ja, jag vet inte, yttra mig vad jag tänker på dem. Men han hade som sagt var sådana där som sprang, som inte så fort de bensin så sprang de ut och de skulle få träffa honom. Och då var det sådana där språklådor då. Och det sa jag åt henne en gång med förresten, att det... Alltså majoren har tagit upp för mycket, så jag, det sitter nog personer satt på dessa platser, så jag, som inte har varit så någon senliga åser, så jag. Och då bad mig gå så långt vägen rakt. Men då sa jag, ja det må vara mitt öde, så jag åt ni, eller åt majoren. Men så vet jag att det är förhållande, så jag. Han var så illa på mig, så jag var fast för mig, men jag tyckte om Pelle ändå. Det fanns väl många roliga episoder ifrån major Peterssons tid? Det fanns väl många roliga episoder ifrån major Peterssons tid när det var lite skojigt och så? Vad var det? Roliga ja, episoder? Ja, det hade episoder för sig förstås, men den kommer inte jag ihåg alla. Det var när man träffade, det var en gång jag träffade ute i parken där det kom. Men man gick undan den så den skulle slippa. Det, men han hade ögon så han såg långa vägar. Det var det. Och då träffade jag på honom i parken en gång. Då kom han och då hade han en stor hund. De han skaffade sig hit. Han hade 2 förresten i ett tag. Och då låg det pojkar i parken. Det var strax då parken gått igång. Då låg det pojkar i parken och spelade kort. Och de fick han sisi. Och då bussade han hon i dem. Och han stötte och trompade mellan benen och skällde på Petter. Inte gick han efter pojkarna alltid. Och han svor och han slog åt den där hunden och hon bara skällde på Petter. Inte skällde han på katten och pojkarna. Och pojkarna rev iväg dem. Så det stod om i buskarna där. Och Petter...
Då en gång kom man på Låkans, eller gående stå, då kom det en god kogubbe som var hemma uppe i Nybygge då. Det, sin dag hon kom dit upp, han hette Erik Persson, den där gubben. Och han kom och var rätt i sånt här klövertlass i Hötjärna och skulle hem till lagen med. Och då satt en hop och kärringar som de säger runt i mig i fast och det var först byggningarna som jag nämnde mig där jag bodde i den sorten och där stod oxen utanför sig och Pella nära förlorade han att han var någonstans så han tog reda på Erik Perssonen. Och där satt han uppe på fruntimmet varst och sticka strumpor och en del skydd och Pelle in och rött i sig och kärringarna i väg så in var inte sitt och upp på vin en del sig. Och Pelle han bara svor och skrek och kunde reda på att han kör också. Erik Persson fick få lov att ut honom, han fick väl sitt och ge sig iväg med sin oxe hem till lagen. Ja, Pelle han var inte god till att åka ut förut. Det var en gång, det var jag fast för, han var både lite försiktig med, och då var det, då skulle vi, var det då, jo, då var jag skulle till stationen på något vis, och då var inte det här, hotellet uppsatt på den tiden då som är här nere vid bruk. Så där gick bara från brukhuset som var öppet sen ända ner till station. Ja. Och tåget kom och jag fick bråttom så jag kutade rätt över åkrarna och ner till station. Det var inte, det var på väg då förstås som nu. Och då kom man sättans efter det, jag såg en alldeles en gång. Men det gick stranden fram och bak på perrongen. Och jag smilade mig iväg dit och var hövlig värre mot stranden. Vi gick till det språket och då kom Pelle. Han är sitton lämmel, han är sitton lämmel, sa han. Och stranden var ju hövlig, jag var med förstås. Ja, sa stranden. Han är sitton här. Nej, inte har jag sett någon, sa jag. Och så svor han till då, Jan. Han lämmer sig, springer tvärs av åkrarna. Han har inte hållit vägarna. Han ska hålla vägarna. Och han springer över åkrarna. Och det sa han, sitter jag inte på taget, sa han. Och vi tittade, men såg vi till en och inte. Så han då, jag ägde bredvid. Men jag teg alltså, och det var inte på det. Men Pelle han gick han så. Det var också i spärrhattet. Och sen var det sen en tid där jag var visst före. Då var det sån här, det skulle bli riksdagsmannen var med. Och på den tiden så skulle han uppnå en viss summa innan han hade någon rösträtt. Han skulle ha 800 kronors inkomster. Ja. Och det hittade på att gå så långt för mig på sista en. Så jag var gott att tjäna det där 800 kronorna ett år. Då, och då var det sån där riksdagsmannen var då på en gång. Ja, och det blev så att vi hade grisar på den tiden. Var det svinhuset uppe vid Källbacken då, där det skolhuset står, det var det svinhus då. Och så Källbacksgubben hade sin lager där. Och jag kom och var det stå och ett min gris på söndagsmiddagen. Och då skulle det bli stämma upp i det lilla skolhuset som nu står som... Ja, den där flinkjön lilla på, det gamla goda lilla huset. Det var skola på den tiden då. Ja, och jag fick se att Pelle kom där. Och jag tänkte om nu vet jag det, tänkte jag. Men sen gick han så att jag kom gatan ner och han gick in där backen uppför. Så jag gick efter, som han kom så kröp jag också på den andra sidan stua. Då det vägen nu är. Ja, nej, det var det väg gjort dit upp. Men det fanns inga byggningar när det är där då. Och då, jag gick till vart efter så. Och när han kommer upp i backen så. Då vände han sig om och då fick han se mig.
Och då skrek han till så det gav eko hela vakunden åt mig. Och skönsson, ja, jag fick lov att ställa ifrån med min pips och gå dit. Sen fundera vad han vill. Och då sa han, då var det så skött, skött. Ska han inte ta och höra på för rakt, vi ska ha det så. Ja, jag vet inte, så, men jag förstår mig inte på det där riktigt, sa jag. Asså, tar du på? Ja, jag har inget tjänar någonting när ni inte uppfyller era plikter. Men jag har sagt så. Det bara gick annan på det viset. Jag fick på lov för mig nu, dit och in i det skolsalen. Och det gick så det så att det gick så så att det var ett föredrag då. Det var en, han hette Johansson i militi, den som talade. Annars var det den här Lumbra. Det ska finnas en doktor då som heter Lumbra. Jaha, det känner jag inte till. Jo, det ska du. Och det var hans svar. Han var hemma på Bysingsberg på Sian Västerås. Det var han bonde, eller det bondpatron. Det var hans son som är doktor där. Men när det fadern skulle ha till riksdagsman, för han skulle vara en styrbland på någon, skulle vara på den tiden. Och när moder näringen, så det var, ja, och det hittade han inte bättre på än den där Limbra, han sa inte mycket, men den där ifrån Bro, han var skollärare, han språkade mest. Och det var så till sist, då kom de in på sånt där, där lantbruk och jordbruk och tog det. Och jag var för mycket dummare än någon kunde vara, förstås. Men i militär så säger den där, om det inte var någon som förstod vad han har sagt angående det här agrar och det där lantbruksskötsel och det där, så skulle han på yttra sig, så skulle han förklara det sånt. Ja, och jag hade en större förstånd än jag tog och rest upp jag och råkte det här ordet agrar, det kanske inte är många som känner till, sa jag. Inte jag för min del åtminstone, sa jag. Ja, det var ju flera som var lika dumma kan jag tro, det vet jag inte. Men jag tog mig för att jag var dum själv, förstås. Och då så talade han om hur det var, att det var en riktig en lantbrukare som kunde sköta jorden. Med det. Och då funderade han då hur jag kunde fatta att jag kan inte så noga säga, sa jag, men jag trodde att det var tvärsom, sa jag. Så att det bibuskar och nätgubbar på och växa så högt som gärskorna på ljuslögarna, sa jag. Då var det färdigt. Ja, jag trodde det var en dålig bonde som var agrar. Visst jag att det skulle vara en sån där stor bonde som är där. Och det fick jag för Pelle. Ja, sen att jag var så, jag smålade för att jag var så dum och kunde uttrycka mig sig där. Ja, sa jag. Jag var om ursäkt, sa jag, för jag förstod. Jag förstår. Jag kan så berätta. Det är ett lantbruk som det ska skötas och komma med sådana påstånd. Vad finns mål som har det, sa jag. Ja, det är min sak, sa jag. Och det var ju bokalen till och med. Jag är inte så egendom som jag sitter och det värsta på. Jordbokarna var också honom för lite bonde, vet du, och stor bonde. Då trodde han skulle vara rör med för att växa stora nästa på bjudet. Då fick jag upp Pelle och det. Ja, som Peter så hade man inte dummen som Pelle nämnde på riktigt inte. Men det var en bra kar. Hur var det med vägarna och så? Var de mycket dåliga på den tiden? Så det var svårt att kunna komma fram. Ja, det vet man hur det var då, som nu gärna här, det gick vatten över, så vi låg upp ändå till när det låg någon så långt som nu magasinet här. Det fick vi låg att ta vägen, om inte folk ville ro oss över när vi gick i skolan när vi körkan. Det gick vatten upp, långt upp på Gärle på den tiden. Så det var ganska besvärligt när ni skulle åka in till Västerås då innan det fanns järnväg? Det fick man åka med hästning. Då fick han lov att ha en bondskjuts och ge sig av. Klockan var 1-2 på natten, man skulle hinna in till den tiden det var på torget till klockan 7-8. Det var till stora vägen, det var till Västerås och så betanen kom till Folkstad. Där skulle han betanen på stav och så
den får hem med sig. Och då fora var den när den åkte stav, men när den åkte hem då kunde det vara samma. Och då hade de fått lite isegubarna ifrån stan. Jaha. Så det kunde bli lite bråk av ibland. Så när de skulle hämta brännvin, då fick de åka ända till Västerås då för att få det? Till Västerås? Ja. Det fick vi på båtarna. Alltså på båtarna? Ja, så det... vi fick upp ifrån Västerby. Och vi fick ifrån Köping och ifrån Kungsör och Västerås. Det var bara att jag skrev en lapp till och skickade ett brev. Då kom det en ankare som jag skramlade till. Och många gånger så var det hundratals kronor med. Så piggen. Hur mycket kostade det då på den tiden? 2 kronor kronor. Och det är 3 liter det. Det är skillnad på priset då och nu? Ja, det är det. Jo, det var det. Så det, nu fick de starkstak. Det var en knäkt, en som hette Sten. Han var, ja vad ska jag säga? Han var, det var ju, det finns en Söderberg kvar, han är nu en pensionerad Söderberg. Vad han heter nu, Ernst. Den har väl en inkörd. Ja, som var i Martengberg. Det var Hanses morfar. Han var knäckt här uppe vid Stens. Och han hade en oxe som hette Piggen. Och han hade... En gång i morgonen kom den där Piggen. Ja, och sen när han slutade upp så kanske inte bärnen hur tar på en de kallar för bräsen. Ja. Han var hemma i Örenbo. Ja. Ja. Sen tog han benen där Sjöslå. Och därför så fick han heta bräsen. Och körde han brännbinnen och det. Och annars så fick vi på båtarna ifrån en jäkvagård hette Väst. Ja. Kanske här då kan berätta lite om första tåget som kom. Ja, på ett vis, det var 1890. Ja, det var det. Det var 90 det var då gick. Banan bort igång här. Det var 99 nöt. Nej, det var allt 99. Det var det. Folk var väl i allmänhet lite rädda för att åka med tåget också? Va? Folk var väl i allmänhet lite rädda för att åka med tåget? Ja, men så gick det på land till åka och en vecka åka åt Västerås för 90 öre. Så det var så billigt som 90 öre? Ja. Var det tur och tur där? Ja, 90 öre till Västerås. Det gick för fullt dit och på det Västerås. Jo då, för jag kommer säkert ihåg när de gick fram med den där justeringsmannen då. För det var det, för jag hade en svärfar som hette Nyström och han satt en dag utanför vid Vebohallarna nu. Det var inte så byggt då som nu, utan då var, så syndes det Vebohallarna som är bakom hela raden, gamla raden. Visst du, det var öppet och regn ända dit upp då, så det effektivare det fanns inte på den tiden, inte för 50 år sedan. Då, det så satt han och då gick de upp med det justeringsman då på tisdagen. Ja, då kom man in och då sa han, ja nu har jag sitt, sa han, att det blir väg till järnväg till Surahammar, sa han. Så nu är det, sa han. Och sen på onsdagsmorgon då var han död. Så mor hon var väl den, min var det första som åkte på tåget till Västerås och köpte kista och sånt där på den tiden. Och ställde till. Ja, det. Om nu Dahl ser tillbaka och ser på den tiden som är nu, hur tycker Dahl att förhållandena är? Ja, nu, det är inte liknelse. Jag vet inte hur vi skulle börja med det i 7 år. För det har ju varit en fostran och upplysning vid Surahammar, så det är förskräckligt åt det. På den tiden jag var med,
Det finns det inte fanns några no föreningar och ställningar på den tiden. Alls, på något vis. När jag växte upp, nu är det ju alla möjliga tillställningar och undervisningar på alla vis. Och idrotter och tockar där, inte hade vi någon reda på sånt där. När idrotten på den tiden, när vi var pojkar, det var att ta ett gammalt tunnband och en påk att springa till gatan. Och gatan var inte så lång på den tiden, upp och ner med. Även om man ser vad det har gjorts mycket nu, man tänker på de gamla, som just ålderdomshemmet. Jag säger vad mycket som har gjorts för de gamla. Ja, det har de gjort. Så säger det. I så fall hade socialdemokratiska gått fram bra mycket i det fallet. Det har de visst. Och då trivs på ålderdomshemmet, så det är bra allting där då? Ja, jag klagar inte alls hemmet. Det gör jag visst inte. Det är det, för jag tycker att jag finner mig riktigt, riktigt bra. Det, för det, man får väl lov att gå till sig själv när vi gammal. Så Dan har sitt rum kvar där nere vid torget fortfarande? Ja, det har jag. Det har jag löpt på till på hus och det står som jag har lämnat. Så det är ju roligt då när sommaren och det blir vackert och ja, fint att komma det ner. Jag har tänkt sig. Bara de inte motar ut mig därifrån, men jag kan väl aldrig tro det. Nej, det jag tror betalar jag. Min hyra. Det tror jag inte alls. Nej då. Nej, kan det bli det ju. För nu ska de förstå ut med mig nu, den här tiden jag går så. Alltså. Ja, det tror jag inte var alls behöva inte. Gjort det förut. Nej, och det är det att Surahammar att det har växt framåt och det vill jag skryta och för man får nära på komma till vilket bruk som helst som är så sanitärt skött som Surahammar. Nej, det är ett mycket vackert och fint. Och något, det är det visst, det är det visst. Och det är på alla möjliga vis. Och det är nog lite ifrån början i det Pelle, det räkning det med. Hör i tiden, då hade vi, när vi började med parken, då fick vi vägstycken där. Som vi fick lov att underhålla. Vi fick bara sin bit då, alla som hade husen. Och jag var gift av familjen, man säger så. Då hade vi sin bit i parken, den utstaka, som vi skulle skiffla och hålla snyggt. Nej. Och var det något fel så tog det inte på, det var tandmärkningen. Nej då, så Pellan var rejält, så det hade inte du och han var uppe nu och fitt. Och jag vet vad de har liggat efter väggarna på huset, det har inte du och han. Han tog inte alls att sånt det fanns då. Ja, nu får jag tacka herr Dahl för den här lilla intervjun som vi har haft. Va? Nu får jag tacka herr Dahl för den här lilla intervjun som vi har haft. Ska det vara slut nu då? Ja, så får jag önska Dahl. Ja, det var snällt det då. Men det kommer.